Sten däremot, Valborgs och Tages pojke, han vet vad han vill han. Han har riktiga ambitioner, den pojken. Ja, vad har han gjort nu då? Jo, han går ju teknisk i vår. Och han har kontakter med Televerket. Så om han har tur så kan han få anställning där, du. Det är ju alldeles fantastiskt. Ja, visst vore det. Tänk om du också skulle kunna få jobb där. Ja, du vet mamma, jag hade ju tänkt att börja med aktier sen när jag är klar med tennisen. Tokyo-börsen öppnar. Jag måste ringa till Tokyo nu, för nu öppnar börsen och då måste jag sätta igång och handla där. Vet du vad Sten gjorde? Nej, vad har han gjort nu? Jo, han köpte premieobligationer för 100 kronor. Och vet du vad? Om 5 år kan han sälja dem och få flera 100 kronor mer. Gud, han är så smart, den pojken. Ja, det är ju alldeles fantastiskt. Han kommer säkert gå långt inom Televerket. Vad tror du? Och som han reser då, Gusten. Var vad han hade varit nu senast? Köpenhamn. Ja, just det. Kan du tänka dig det, Alex? Köpenhamn. Ja, jo. Vi mellanlandade där i förra veckan när vi kom från Australien. Ligger på andra sidan jorden, vet du. Köpenhamn, ja. Köpenhamn, ja. Ja.